och välkommen ska ni vara till Valpkast. Som vanligt så har vi delen. Japp, det gör vi. Och mig, Valpskott. Och dagens ämne, det är drömsamhället. Mm. I ett ord. Oh, då får jag skriva ihop det där. Ja, drömsamhället. Ja, precis. Mm. Ja, eller drömsamhället. Samhället. Ja. Ja, och du hade en liten hypotes där, eller nej? Ja, en fantasi. Ja, precis. Vi var ju något avsnitt sen, eller några avsnitt sen, som vi egentligen hade så här, ett hypotetiskt scenario. När vi håller på dagdröm om att skapa, eller ja, typ att världen blir resetad i noll, så ska vi försöka med vår begränsade kunskap, ja, just det, återskapa världen, eller ja, så vad har vi att bidra med och allting så här. Nu är det ju ett liknande sånt hypotetiskt scenario egentligen, kan bli verklighet i framtiden, det är ju så. Och scenariot är ju just det här med, om vi börjar med artificiell intelligens som, alltså generell artificiell intelligens som kommer kunna ersätta människan i alla mentala förmågor, vara överträffa människan, kommer vara bättre än de bästa människor på allt, så som AlphaGo är, den var ju bättre än den bästa stormästaren, grandmastern i Go liksom. Så att det här är någon som är artificiella intelligensen som är bättre än människor, övermänskliga rakt av, så. Så varför ska vi gå till jobbet och göra saker som artificiell intelligens kan göra både bättre och billigare? Så. Och då, så att det som samhället med enklare ordalag och mer till sak. Ett samhälle där om inom citationstecken robotar sköter allt och vi får mat genom dem och sådär. Ja, det är det som är grejen. En fråga uppstår ju här när vi människor blir överflödiga i produktionsledet. Liksom. Hur distribuerar vi, eller omdistribuerar vi välfärden? Hur får du och jag och andra pengar, eller om vi ens ska ha pengar, hur får vi mat, hur får vi prylar, alltså, hur får jag tak över huvudet som jag jättegärna vill ha, hur får länder prylar, vem utvecklar intelligensen? Ja, precis. Är det några som måste jobba? Ja. Eller sköter det sig själv? Ja, men för jag tänker så här, om alltså, men, ja, när artificiella intelligensen väl är utvecklad så, och den är övermänsklig på alla nivåer, så kommer ju den vara bättre än oss på att utveckla artificiella intelligensen. Ja, bra. Då kan vi, för det var ungefär dit jag ville komma. Då kan vi för enkelhetens skull bara säga att men låt oss säga att allt sköts av robotar. Mm. Så krånglar vi inte till det, höll jag på att säga, om vi börjar där. Sen kan vi krångla till det mycket som helst. Precis. Vartefter. Föreställ ett samhälle där vi inte behöver lyfta ett endaste finger på något avseende. Utan vi men vi får det vi behöver. Eller ja, det är det som är grejen. På något sätt så... Ja, man skulle kunna utgå ifrån att vi får det vi behöver. Det kan vara en bra början. Ja, precis. Fundera. Eller, alltså... Egentligen, det kan vara intressant att utforska egentligen hur vi övergår till det scenariot. Vad skulle vi behöva påverka? Hur skulle vi forma samhället så att vi hamnar där i sådana fall? Mm. Ja, det är ju någon sorts världsunion med kommunistisk stämpel, eller att säga. Alla får det de behöver. Ja, jo, det är ju väldigt skära och hacka undertoner. Ja, precis. Men för jag tänker, om det skulle finnas länder, olika stater, liksom,
Ja, det kan det väl finnas. Men alltså, vad har, som det är nu så säljer ju länder saker till varandra och tjänar och har nytta av varandra. Men det finns ju inget skäl till olika länder på ett sätt. Det skulle vara mer så här framtidsfilm, så här olika regioner. I den här regionen så är det liksom, här får man göra vad man vill. I den här regionen, här är det uppstyrt. Här har man knappt en egen vilja, utan här gör man vad man blir åtsagd. Alltså typ sådana här dystopifilmer. Liksom. Inte länder på det viset. Vi såg ju den när vi var i Stockholm senast för något år sedan. Eller, eller inte senast, men när vi på hotellrummet. Var det Guldtuben då? Mm. Såg en film då? Ja, In Time tror jag den heter. Där jag kommer ihåg skådespelaren heter. Men typ de har en så här tidsmätare på armen, så här, bara digital ur. Ja, just det. Klickar så här, och typ han hörde till en zon och det kostar pengar att resa mellan zonerna och sådär. Mm. Eller ja, det kostar tid. Ja. Alltså då drar de ju tid. Och då grejen, så att han var ju egentligen fast i den zonen och sådär. Men sen träffar han ju någon miljardär eller någonting så här, som hade i, alltså tusentals år lagrat i. Ja, om man levde så länge som man hade tid. Ja, precis. Ja. Så. Och var det uppdelat i olika regioner då. Precis. Så att. Ja, precis. Men frågan är, vad skulle man, om man börjar så trivialt, vad skulle man fylla dagarna med? Ja, alltså grejen är för jag har lekt lite med tanken innan och jag tänkte så här, men mina intressen, de finns ju kvar. Liksom så här, så att det finns väl ingenting som hindrar mig att utföra mina intressen. Nej. Men sen kommer jag på att vissa intressen blir ju överflödiga också. Alltså, tänk dig YouTube. Eller alltså liksom att underhålla andra människor. Tänk dig en artificiell intelligens som är överlägsen. Ja. Bara kan bara pumpa ut. Alltså, man går in på Twitch. Sen bara mosar den ut humor på löpande band eller någonting. Stand up komiker. Streaming 24 timmar om dygnet. Nytt material varje sekund. Liksom. Ja, precis. Ja, det är sant. Alltså, det finns ju ingen människa som kan tävla mot det. Liksom. Nej, så. Sannolikt inte. Efterfrågan på kontakt med andra människor eller liksom andra människors känslor kan, eller tjänster skulle nog säkert försvinna. Däremot skulle det nog finnas kvar den här begäret om kontakt med andra människor, att samtala och vad heter det? Ja, men då kan umgänge man ju prata. Ja, man kan ju prata med robotar, för de är mycket bättre än människor. Ja, alltså, det kanske skulle hamna där. Alltså så här, typ gå i terapi liksom. Ja, men det är klart man ska gå till en AI som liksom är optimerad för att lyssna liksom och ta in alla faktorer och allting liksom så här. Nej, det är sant. Alltså absolut, det är ju prata med en robot som är precis tunad för dina intressen och liksom ja. Man kanske inte ens skulle vilja träffa andra människor, för de är bara så oberäkneliga och dynamiska. Ja, typ tolka fel och sådär när man ska, och man har en sån här terapisamtal och sen har ens terapeut en helt egen agenda eller någonting liksom och tolkar efter sina värderingar och ja, men sådär, så är liksom, och skär sig och så man bara, okej, ja men då alltså, istället så har man så här standardiserad AI som liksom är lyhörd och snappar upp, alltså övermänsklig förmåga att känna av och locka fram så att folk blir öppna och ärliga och talar ut om sina riktiga problem och allt möjligt sånt där som kan vara hinder för vissa ibland. Men är det det vi tror att vi skulle göra, typ alltså ta hand om våra problem och tänker jag så här spontant typ inte utmana oss själva men liksom
vad heter det? Utsätta oss för saker som gör att det blir liksom kemiska reaktioner i huvudet, så att man, alltså om man gillar adrenalin på slag så skulle man med eller utan robot liksom göra saker som så liksom uppleva saker. Det kanske är så från, eller jag vet inte, det kan, ja, jag vet inte, jag har svårt att föreställa mig hur det skulle bli, för jag tänker lite så här Wall-E. Ja. Ja, alltså bara skjutsas omkring i svävande stolar och bara äter och alltså det är så här njutning 24 timmar om dygnet liksom, ja. Eller all vaken tid liksom. Men skulle det inte bli det, tror du? Ja, risken finns, alltså vad skulle det vara dåligt? På sätt och eller jag vet, alltså är det njutning 24, alltså så att det blir inte, låt oss säga att ens kropp utvecklar någon immunitet mot det efter en sak. Ja, det gör den säkert, va? Gör den inte det? Så att det inte så? Ja. Men vet jag inte, det kanske naturligt så kanske det är så låga doser som man inte riktigt blir avtrubbad, men synapserna svarar väl sämre. Men å andra sidan, så det kanske, låt oss säga att artificiella intelligensen rår över alltihopa. Alltså, eller typ att man har en personlig artificiell intelligens som är skräddarsydd och att tillse ens alla behov. Mm. Och då tar de med sånt i beräkna också. Alltså typ att men du ska inte ha njutning nonstop, utan du får en nivå utan njutning som är balanserad. Typ det jag pratar om, en avdelning där man bara gör vad man blir åtsagd liksom. För att du har mat och sovklocka, vill jag säga liksom. Nu är det film i 2 timmar. Nu ska du ut och klättra i bergen i 3 timmar här. Jag tänker så här, för optimal. Lite så, fast vad som passar dig liksom. Ja, precis. Det som passar mig. Mm. Inte så här, det här blir jag åtsagt och, nej, utan det är kanske anpassat till dig saker som du vill. Ja, precis. Mm. Så att det är typ det, alltså när AI, tänker jag, överlistar mig i vad jag vill och erbjuder saker som är lämpliga för mig och får mig att som du inte tänker på själv eller efterfrågar, men som visar sig var väldigt bra när du har gjort det sen. Typ. Ja, precis. Ja. Så kanske, men skulle man känna att man hade något egenvärde, eller tror du man struntar i det? Man brukar ju prata om att folk vill känna sig behövda. Men är det för att det inte finns den här intelligensen, eller vad? Ja, det kan vara så att man, alltså, för vi skulle ju bli överflödiga. Mm. Det måste man ju facea liksom. I alla avseende förutom en, tänker jag. Aha, eller i alla fall en, eller kanske fler. Alltså, jag tänker så här, kärlek. Alltså visst, man kanske kan bli betuttad i en AI, liksom en robot som så, och som är bara jätteduktig på bara kär tillbaka igen, och man lever lycklig alla sina dagar. Men i andra avseenden, så jag tänker så här, föda barn. Och varför är det nödvändigt då? Nej, det är inte nödvändigt. Har man inte det intresset, så då är det ju, men för de som har det intresset så blir de ju beroende av andra människor, tänker jag. Jaha. Kanske. Ja, precis. det är väl mer sannolikt att man inte blir beroende då, utan det tas fram av den här intelligensen optimala liksom celler som är bra att befrukta, eller vad heter det, liksom avla på, eller vad man säger. Ja. Inte vet jag. Jo, de kan ju säkert typ, om vi ändå bara antar att det är övermänskligt på alla sätt, och alltså teknologin kommer ju bara. Ja, det känns inte framåt, som vi behöver begränsa oss just nu i det här ämnet. Nej, precis. Så att det känns som att när det gäller, alltså, man donerar spermier liksom, eller alltså typ typ AI som analyserar varenda spermie, kromosomer i alla sina spermier, som bara väljer ut den bästa liksom. Så, okay,
den här kommer bli en otroligt bra variant utav dig. Och, ja, precis. Eller alltså, ditt bästa bidrag du kan ha. Så matchar vi det med ett ägg. Och man kanske är såhär, okej, men ja, inte vet jag. Men, ja, om man har en partner, bara, men bästa från henne och det bästa resultatet liksom. Ja, men det här har ni. Precis. Så. Så man bara, okej, fick vi perfekt barn. Ja. Ja, man kan ju, alltså någonstans nu när vi börjar prata om sånt här så känns det som att man definitivt, eller jag kan sätta mig in i någonstans varför det blir som det blir på såna här dystopiska framtidsfilmer som oftast liksom, ja, är ganska, människor är ganska styrda liksom. Mm. Det är ofta liksom diktatur på något vis och någon enskild som fortfarande är människa och vill bryta sig loss ifrån det där, så brukar ju filmerna vara. Men... ja, precis. Det är någon som ja, det var en film jag såg ju, men typ sluta ta någon så här serumgrej för de ska, varje morgon så ska de få typ någon injektion i handleden, så sen får man bara för sig att det är nyfiken, jag ska sluta ta den där injektionen. Så, och ja, men då liksom, då börjar han ifrågasätta alltihopa liksom. Bara, vad fan är det vi håller på med? Varför, ja, liksom, varför är han, vad finns utanför? För han bodde i en, ja, någon stad som så han bara, vad finns utanför staden? Allting, börjar ifrågasätta allting. Så, men, ja. Nej, och det känns som att man hamnar gärna där. Eller jag gör det i tankegångarna liksom, nu när vi resonerar så här om... Alltså för om man tänker tillbaka till graviditeten liksom, varför skulle den gravida kvinnan få vara fri att göra vad hon ville medan hon är gravid? Ja, grejen, där tror jag, eller å andra sidan, vill kvinnan vara gravid så då får hon väl vara det, men sen tänker jag, möjligheten finns ju alltid liksom. Ha barnen i någon artificiell livmoder liksom. Ja. Ja, det skulle säkert hamna där, för då behöver vi inte, alltså vissa kanske vill vara gravid som du säger, men det skulle inte ens behöva vara ett krav kanske. Ja, samtidigt så kan det ju finnas folk som bara, men jag vill inte, ja, typ jag vill ju barn på naturligt sätt liksom, inte så här, nu ska jag välja min bästa spermie och hennes bästa ägg och sen så, utan typ att nu vill vi ha lite right and tight. Ja. Så, ja. Så får det bli rysk roulette, få där barn vi får liksom. Nej, och sådana lär det väl alltid finnas, men tänker man några generationer fram så antar jag att sånt här liksom sakta kommer vävas bort. Eller ja, och kanske. Jag vet inte hur stark den dragningskraften är liksom in i oss. Ja, och det beror ju på. Typ, det kan ju vara så att det enda vi gör, vi människor, förutom att bara ta till oss underhållning och sådär, att vi sitter och ältar åsikter och hur samhället ska styras och se ut liksom. Så att det kanske blir så här politiskt samhälle där, alltså underhållning och politik liksom. Hur ska samhället se ut och sen underhållning bara mosas? Ja, risken är ju att det typ krävs att man tar något sånt där serum så att man går och är nöjd liksom. Ja. Alltså ta droger helt enkelt för att inte känna att man behöver vill påverka, för jag tror att man fortfarande kommer ha åsikter. Ja, jo, precis. Och jag tänker, men det kan vara för jag ser inte just det serum, så långt vill jag nog inte gå, för jag tänker så här, det kanske var. Ja. Nej, jag vet inte. Kanske så här egentligen så här en drog när man bara slutar ifrågasätta, om man bara liksom känner sig lycklig och tillfreds. Ja. På alla sätt liksom, så att ja, det är väldigt mörkt och dystopiskt, men om man ser det till, om man vänder på hela pannkakan och säger att ja, men allt är så bra som det någonsin kan vara. Du har bara hur mycket ledig tid som helst. Ja. Ja, då är det frågan. Alltså till exempel så nu jag försöker ju
lära mig allt jag kan om programmering nu då. Mm. Men skulle jag ens känna att det var intressant om jag ändå inte kommer kunna programmera något på riktigt, höll jag på att säga. Alltså så här, det spelar ingen roll vad jag kan programmera, för det finns ändå andra som kommer göra det. Ja, alltså det kommer ju finnas artificiella intelligenser som 5 miljarder gånger bättre, så att du behöver bara tala om att ja, men det är väl ett program som gör det här, så, exakt. Så får du det på liksom utan ansträngning. På kompileringstiden bara. Ja, precis. Ja. Nej, precis. Och då samma med, inte vet jag, ja, musik i och för sig kan man ju så här. Ja, det är en hobby. Ja, precis. Varför spelar man musik när det ändå alltid finns folk som är bättre än en? Ja, ja, man vill precis. Ju det ändå liksom. Ja, no. Ja, men det är helt klart. Musik, det tror jag att många, alltså att man kan utforska och, alltså för det vet jag ju själv liksom, typ när man börjar spela i band och sådär liksom, att det var ju så en så skön upplevelse, och jag tror att många upplever ju där bara de sitter och spelar rockband och sådana där liksom, att de själva är ansvariga för att skapa den här, alltså egentligen för mig räckte det ju bara att sitta med en gitarr först i början, jag bara typ första låten man tog ut eller hade lärt sig liksom. Fan, det är jag som gör så att det låter som den här låten som är jättekänd då. Det här låter ju precis som original, tyckte jag då. Jag bara, jävlar vad, alltså jag var så här, det var sån tillfredsställelse att vara med om det. Så att och jag tänker så här, artificiella intelligensen kanske, ja men alltså hjälper till att sysselsätta folk och ja, men, typ någon bara men jag är tråkig, jag vet inte vad jag ska hitta på liksom, så här, ja men du har ju det här intresset, påminner folk, ja just det, det har jag liksom, och, ja vi kanske ska testa det här och, ser man just på det, så skulle det verkligen kunna plocka fram alla människors bästa potential liksom. Ja, ja precis, säga. För du är ju bra på det här liksom. Vill du göra det, så ordnar vi det liksom. Men samtidigt så känns det som artificiella intelligensen, alltså här har jag ju verkligen så här AI, alltså drömscenariot här med ett AI som egentligen bara släpar med oss genom deras utveckling, för att de vill, för jag tänker, här är vi ju liksom förmodligen i singulariteten, vi, alltså den blir ju bara, alltså om vi lyckas skapa en artificiell intelligens som är duktigare än oss på att skapa artificiella intelligenser och att bygga datorkomponenter och allting liksom, så kommer det där bara sticka iväg om vi inte. Ja, vi blir bara som en bromskloss liksom. Vi blir bara som en jävla häck mot grannen som man alltid måste klippa fast man inte orkar och man vill egentligen inte ha den. Ja, precis. Så människor blir helt överflödiga ur intelligensens syn. Ja, vi är det här stödhjulet som bara vägrar lossna. Liksom. Som föräldrarna vägrar ta bort. Ja, precis. Det går inte att svänga ordentligt med cykeln. Liksom. Ja. Nej, å andra sidan kan man ju fundera på om, alltså, måste vi bli ett hinder, eller kan vi bli ett liksom ett mysigt husdjur som de liksom tycker om att ta hand om liksom. Det behöver ju inte vara så att de, det är väl optimalast för oss att vi hamnar i den, alltså det låter ju så nedvärderande för oss att vi ska bara vara ett husdjur, men det är alltså det känns som att det är typ kommer det så långt så kan vi nöja oss med det liksom. Ja, du ville helst bara vara ett husdjur när någon bara levererar mat och ligger och kliar dig. Ja, men alltså, jag tror så här, vi kan glömma liksom få någonting bättre där, liksom, än att vara ett husdjur. Ja, precis. Ja, men precis. Alltså, fast på en nivå som ändå att vi blir tillfredsställda i alla våra behov vi tänkas kan liksom. Ja, vi har behov att springa ut i naturen och jaga kanske. Ja, men då finns det artificiell intelligens, eller vad säger jag, heter det, virtual reality grejer som är så naturtrogna och stora salar eller ja. Ja, för det är ju också det så här.
om man tänker på hur vi behandlar djur och natur, hur människorna nu behandlar djur och natur, så är vi ganska skoningslösa, även om det finns ett uns av skenhelighet som inte marknaden egentligen bryr, och då menar jag liksom vi, inte varje individ så, men liksom människorna på jorden i allmänhet just nu, så är vi ganska skoningslösa liksom. Med att vi tar vad vi tycker att vi måste ha liksom, och det är kapitalet som styr liksom, marknaden som, ja. Så här. Och varför skulle det inte bli så, alltså om artificiella intelligensen kommer fram till att ja, men just i Stockholm där lämpar det sig väldigt väl att lägga en gigantisk verkstad här nu då, som vi ska göra, så vi måste flytta på alla husdjur, och det skulle de inte tveka på säkert. Nej. Men jag sa det så länge, alltså, under den flytten så ser du ju till att alla människor eller alla husdjuren är nöjda och belåtna med att det blir en flytt liksom. Ja, tänker jag liksom. På icke artificiell, alltså utan serum då, tänker du eller? Ja, ja. Jag tänker det går nog, alltså typ tänk dig, jag vet inte. Psykologiska genier liksom som bara verkligen ja. Så här, hur får vi människor att vilja flytta? Ja, du vill ha den här förändringen liksom. Luleå vet du, det är inte så tokigt. Ska du inte följa med? Ja. Du har ingen val egentligen, men ska du inte med? Ja, jag kanske inte är någon psykologiskt geni, jag vet. Nej. Nej, inte just Luleå, men men då säger jag, nej, jag vet inte hur. Jag tänker mig lite så här, alltså nu börjar vi komma in på Matrix-nivå egentligen. Varför skulle vi inte bara ligga i, ja, exakt, i sängen så som jag redan gör liksom, ja. Dagarna ända till. Bara att du har mat och känslor inmatade så att säga. Ja, alltså typ jag skulle kunna vara blind och döv och allting och sen bara koppla ihop min hjärna med den eller ta död på mig och simulera mig i en dator istället. Ja, för ladda ner min hjärna liksom. Ja, men för säger man att om det är inprogrammerat i grundlagen i de här robotarna liksom, att ni ska värna för alla människors största glädje eller vad man säger liksom. Då måste ju det vara ett sätt att komma åt det, för ingen kan skadas och alla får känna och uppleva det de är värda att känna och uppleva, eller att säga, liksom det alla människor ska ha liksom, enligt det då. Det är ju det säkraste sättet att få alla att känna sig lyckliga, att bara koppla bort alla sinnen och sen mata hjärnan med saker istället. Precis, men om man tar det steget ännu längre då. Alltså just det, bara simulera ens hjärna. Istället. Ja. Ja. Och bara, för jag tänker så här. Simulera en medvetenhet och ja, och sen släcka ner människan. Mm. Så, för att människan kommer förmodligen, alltså det är ett biologiskt system som har inbyggd förfall. Ja, och framförallt så som i dagsläget i alla fall så är ju det är inte förgängligt kanske, men alltså det är, vad heter det, människor förgås ju, de dör. Och det är ju inget bra kanske, om man investerar massor i ens entitets glädje och välmående och så bara puff så försvann den. Jaha, då börjar vi om här då. Varför inte bara ha ett stabilt 1 miljon liksom entiteter och så får de umgås. Fast här är det lite så här, kommer in på en lite mörkare underton här. Ja, verkligen. Tänk om man inte känner sig riktigt, alltså man lever 30-40 år eller någonting, som bara, nej, jag känner mig inte riktigt tillfreds länge. Alltså jag har svårt att känna mig tillfreds om inte folk dör. Mm-hmm. Alltså inte att man är mordlysten eller har något så här, men typ att det är någonting, alltså då var man inte simulerad menar du, utan då var man på riktigt igen. Ja. Eller simulerad. Alltså är man simulerad till 100% liksom, så kommer ju fortfarande den simulationen känna det här behovet kanske. Ja. Om nu det här är ju bara draget ur arslet. Det, är, ja, kanske, det finns säkert inte några evolution
reaktionärt tryck på att man måste vara med om att ens föräldrar om, och nära stående dör. Liksom. Nej, allra helst om simuleringen antar att man inte dör, så finns ju inte konceptet. Nej. Hur skulle du kunna, alltså tänker du att en människa liksom bara kom på det? Fischa om man skulle ta och dö så att det blir typ ingenting. Ja. Ja, men för det är inte helt otänkbart. Låt oss säga att vi är simulerade och simulationerna får allt det här de vill ha på alla sätt. Och till slut så blir det som i ett avsnitt av Star Trek där det är något så här, ja, de är snudd på gudar. The Q kallas de. Så, och det är en utav, alltså de har existerar, de är så här allvetande och typ kan vara överallt och allting så här. Ja. En av dem han blev självmordsbenägen. Han bara, det finns ingen spänning att leva längre för att jag har varit med om allt som går att vara med om i universum. Jag har varit på alla platser, jag har sett allting och jag har liksom så. Och jag tänker så här, tänk om det blir en sån. Alltså, kanske så här första 200 åren liksom utav ens existens är jättespännande och kul och allting så här. Alltså simulerade existens. Sen bara, ja men nu tröttnar jag. Alltså nu känns det som att ja, men jag känner mig belåten och det är tid för mig. Och, jo, fast ja, nu, liksom. Det jag förstår, jag köper det där med Star Trek att det, så kanske det skulle kunna bli, men å andra sidan så var ju det i det inom citationstecken igen här nu då, verkliga universumet som nog inte var simulerat. Så alltså när folk tröttnar på senaste versionen av World of Warcraft så plupp, så kommer en ny värld. Så vill man spela lite till. Ah, ja, i och för sig. Det har du rätt. Eller ja, typ... Ja, men på det viset skulle du aldrig kunna ha upplevt allt liksom. För att... Nej, precis. Det går ju, ja, är det bara en simulerad värld man lever i så är det ju bara kreativitet som sätter gränserna på och det vad är man ju... kan ha för upplevelser. Precis. Och vi antar ju att de här är liksom jedi i kreativitet. Ja, ja, för fan. Ja. Är det någon som kan det där så är det ju dem. Liksom. Ja, precis. Alltså, de kan föreställa sig saker som en människa omöjligen skulle kunna föreställa sig. Ja. Så. Förs man upplever det, så att säga. Ja, precis. Ja, nej. Så det det blir dystopiskt hur man än vrider och vänder på det, eller så är det vi som är så lagda. Men det känns som att... Men jag tänker inte att det står... Låt oss säga... Men ja, alltså, nej, det är ju... Alltså, att någon vill dö är ju inte en dystopi. För då lever vi redan i en dystopi just nu. Liksom. Ja, för folk, finns ju folk som vill dö. Det blir dystopi i form av att... Ja, det finns inget skäl för oss att fortsätta leva. Utan vi kan lika gärna simuleras. Eller stoppas in i någon kokong och bara matas med det vi behöver. Ja, alltså, men det är en utopi. Eller hur? Ja, håll ordning på begreppen. Ja, alltså det är... ja. Nej, ja, det är kanske det. Det kanske, ja men alltså typ, alltså jag förstår ju, det låter ju skrämmande en sån utveckling så, men typ, låt oss säga ett år in i en sån upplevelse, alltså du ligger i en sån där kukong. Nej, precis. Ligger en Matrix-kukong med en typ en duschslang rakt in i bakhuvudet liksom. Ja. Bara matas med liksom en upplevelse som du bara helt beroende av. Så, och, bara... och som du faktiskt kan dela med dig av. Ja, precis. Du kan samverka med folk liksom, eller... Ja, eller så är det simulerat liksom. Jo, men ändå, du är inte ensam liksom i en värld utan. Nej, det är precis. Så att du har ju ändå folk att umgås med. Så att det blir som nu, fast allt är bara bra.
Ja, allt är som, bara 7 miljarder gånger bättre. Liksom. Som den bästa av drömmar. Gå in i en husvagn och komma på att det skulle vara fräckt om det var ett stort slott där. Och då är det det. Ja. Alltså det är som typ... Ja, vad ska man säga? Så här, när troende liksom håller på och pratar om hur de fantiserar att himlen är. Att man får träffa alla sina nära och kära och återförenas och allting kommer vara bra och man sitter på moln och spelar harpa och allt möjligt. Så här. Alltså det här kommer ju vara... Way beyond. Liksom. Ja, det här kommer ju vara så... Det här kommer ju vara riktigt. Alltså det är lika bra att bara döpa det till himlen på en gång liksom. Det här kommer ju vara där liksom. Ja, om man ska vara sån så är det ju nästan så jag tolkar den kristna himlen. Mm. För folk kan ju inte ha en egen vilja, för man, det finns ju ingen ondska, och det är väl genom den egna viljan som vi har möjlighet att göra ont. Så det där är lite som att man styrs av liksom modemodemet liksom. Mm. Typ som vi säger att man skulle vara simulerad. Det är också en sorts styrning, eller den kan styra. Ja, den kan ju styra, men å andra sidan så kan ju styra på, eller om vi hoppar tillbaka till att vi biologiska varelser då har med AI att göra. Mm. Så tänker jag liksom att om den ger förslag och visar saker som vi finner intressanta och sådär, så blir vi ju styrda. Det är så som typ att jag styr din uppmärksamhet genom orden jag väljer att berätta nu. Liksom. Ja, precis. Ja, vi blir påverkade av dem på ett mer naturligt sätt kanske. Precis. Så jag menar, typ, är det någon grandmaster i psykologi AI liksom, så kommer den inte ha något problem att styra vår uppmärksamhet i den riktning som den tycker är intressant, tänker jag liksom. Eller nej, ligger i dess intresse att styra för att vi ska ha den upplevelsen som vi vill ha liksom. Eller, så kan det nog vara, och jag tror att det kan ju vara svårt nu alltså, ja, det är väl naturligt, men det är svårt för oss att sätta oss in i situationen, men tänker man liksom 20 generationer fram, vilket inte är så vansinnigt många år liksom, då har det säkert anpassat sig mer och liksom blivit naturligt. Ja, det blir normer liksom. Ja, precis. Ja, inte bara 20, alltså jag tror att det räcker. Alltså under vår generation när vi lever så blir det norm. För med hur norm är inte internet? Jag menar, det var ingen som snackade om det när vi föddes. Nej. Så. Men nu är det ju liksom unga idag föds ju, de alltså alla 2000 framåt, de har ju inte, kan ju knappt föreställa sig en värld utan internet liksom. Nej, det har ju alltid funnits liksom. Ja. Shit. Eller ja, de kan ju föreställa, de läser historieböcker och jaha, det fanns en tid innan internet, fast nu gör jag mig lustig på deras bekostnad, men ja. Så alltså självklart så har de säkert följt med till någon sommarstuga och inte haft någon täckning på mobilen och bara åh nej. Ja, jag har ingen internet. Ja. Hur klarar sig folk? Biofas. Nu kommer jag inte exakt ihåg vad det var för uppfinning, men om det var telefonen eller tvn eller någon... TV var det. TV var det. Det var ett spel och då var det en person i min bekantskapskrets som är typ 12 eller någonting, som fick frågan i ett spel då när tvn kom. När uppfanns tvn liksom. Ja. Och då var hon inne på 1500-talet. Jävlar. Och jag tror inte att det är så här att hon var ovanligt korkad eller råkade tänka fel, utan det är, alltså det kan hon nog vara så. Hon menade inte 50-talet då? Nej. Nej, hon var verkligen så här. Och 1500, ja. Hon kunde skilja 12 år, jo, men då kan man ju skilja på. Ja. 50-talet och 1500-talet. Ja. Men för det var väl lite så, jag vet att jag tänkte mycket så att liksom det som finns, det har alltid funnits och alltid varit liksom. Ja, och jag vet inte hur jag, alltså jag hade säkert varit, eller ja, 1500-talet, TV-apparat. Ja, varför inte? Hur levde man på 1500-talet? Då var det ju, alltså då lyssnade man ju på melodiradio och hade när jag skulle... Ja,
fanns ju ingen tv då. Dumma unga. Så här, 25% som lyssnar på det här som förstod att jag bara vad hittar på det där liksom. Ja. Nej, nu ska jag inte göra ner lyssnarna. Jag skämtar förstås. Jag tror att de flesta förstår och vet bättre än den där 12-åringen som du hade din bekantskapskrets. Ja. Ja, men ja, det är... Nej, men ja, jag vet inte. Det känns som att det kanske går fortare än 20 generationer. Det var det vi var och pratade och du sa att det går nog fortare. Och det går kanske... nog inom en generation, tänker jag, liksom. Det kan säkert göra det. Absolut. Alltså, i alla fall om vi i äldre generation tillåter det. Alltså det... Mm. Det har vi väl... Det kan ju vara bromsklossar till stor del. Ja. Liksom, bara att säga, men det här kommer vara förbjudet. Alltså så som vi är i många andra avseenden redan idag. Liksom, där vi stiftar lagar mot saker och ting. Mm. Ja, och för liksom... Om det kom imorgon... Mm. Tror du att Skolverket direkt skulle bara... Mm, vi måste ha det i skolan. Vi behöver inga lärare. Nej, det skulle säkert vara lite segt. Ta ett antal år innan skolan gick över på det. Ja, jo. Då förlorar vi ett antal år där på det och så vidare. Så vidare. Ja, men polisen. Samhället i sig, alltså alla olika instanser. Alltså, ja. Typ, jag tror privata sektorn skulle nog vara... Ja, direkt i så här löpande band så här, industrier liksom. Ja, precis, nu skulle jag hugga direkt förstås. Precis. Och försvaret, det har du redan kanske gjort liksom, när det gäller att ersätta, alltså med robotar i biltillverkning och ja, sånt där liksom. Precis, det är väl typ polisens bombrobot är det närmaste andra samhällsskikt där de, eller samhällsdelar där de använder robotar, och det finns ju absolut ett skäl till det liksom. Mm. Och i Japan så kikar de väl mycket på robotar inom äldrevården och sånt där. Ja, precis. Jag läste eller hörde någon gång ju att det beror på att det finns för få som kan jobba med den föråldrande populationen. Ja. Och nämnde jag det, sa jag det någon annan gång kanske. Att jag läste någonstans att, nu minns jag inte vart, så jag får forska mer i det vid tillfälle, men att vissa forskare tror att den första människan som kommer bli 150 år har redan fötts. Ja, jag har hört det också. Jag vet inte om det var 150, men det var 200 eller något sådär. Okej, okay, ja, det är kanske olika järva forskare. Ja. Jag vet inte. Men ja, det är lite slående att vi kan hålla oss i liv så länge. För att det känns ju inte som att det var så länge sedan, ja, 1500-talet typ. Nej, men som vi levde till typ så här 40 liksom. Kanske var på, inte till 1000-talet, jag vet inte hur länge. Men jag ska säga så här, för det är en liten, eller ja, en sanning med modifikation. För det var en sån här snittåldern var, alltså för 200 år sedan eller någonting, det var snittåldern, var det 30 år eller någonting. Mm-hmm. Eller en tredjedel av vad den är idag, då blir det 30, 25-30. Mm, mm. Men det berodde på, vet du, att det var så vanligt med barnadöd. Jaha. Så att det sänkte statistiken. Alltså det, låt oss säga alltså på Jesus tid, liksom, 2000 år tillbaka. Mm. Det var inte omöjligt att alltså överleva om barndomen och tonåren och sådär, så var det inte helt omöjligt. Alltså det förekom väldigt ofta att folk var så 70 år gamla och sådär. 70-80. Mm. Så att det är just det här snittet blir lågt, eller? Mm. Precis, snittet blir lågt när många dör i ungdomen. Och det känns ju också som att fler dog för att det var mer krig, om vi går så där långt tillbaka. Ja, så, ja, precis. Det, alltså, att många 20-25-åringar dog, det var nog inte omöjligt hela... Nej, precis. Liksom, krig eller krig, olika nationer, och så hade vi ju i Sverige, vi krigade ju mot att försvara våra gränser och försökte utöka dem också. Precis.
Där. Och det är ju också så här, alltså typ när det gäller, nu är inte jag någon expert på Sveriges historia, men vi har ju haft några krig med våra grannländer. Så idag liksom, då är det så här, ja men fan, det är norrmännen liksom. Ja men de hade ju en bra låt här i Melody, eller Eurovision liksom. Ja, nu är det ju kompis rösta på dem liksom. Ja men exakt. Nej, men det är också en fundering som man kan ha, som slår mig nu, som jag nog inte kommer bry mig så mycket mer om efter det här, men varför är det liksom, om det stämmer, men min upplevelse är att det är lugnare i världen nu än det var för 1000 år sedan. Ja. Varför det? Jag tror att, eller ja, om jag skulle gissa på en, alltså samhällen har ju blivit mer stabila. Alltså i och med dels för att resurser har vi mer i överflöd på grund av att, alltså, demokrati och kapitalism och typ, alltså våra samhälls... industriell utveckling och sådär. Ja, precis. Alltså samhällsstrukturerna och infrastruktur och allting, alltså så som Sverige är idag, om vi tar det som ett exempel, och Sverige som exempel, alltså där vi har i dagsläget liksom, är ju någonting som rent historiskt sett det har ju bara byggts på hela tiden. Och vi har ju behållit det som har varit bra och gjort oss av med allting det dåliga liksom, under processen. Alltså när det gäller statsskikt och allting, hur vi ska styra länder och kommer fram till att ja, men demokrati, det var ju ett lyckande koncept, eller lyckat koncept. Och, så, och alltså med resurser och alltså, ja. Ja, och snarare samarbete över gränserna än att man försöker sno varandras resurser. Precis. Alltså win-win deals med andra nationer och sånt där. Ja, ni har de här resurserna och vi har de här resurserna. Ja, men då kan vi ha lite byteshandel. Då. Och så. Och jag menar, byteshandel, det är ju liksom, har ju existerat länge tillbaka. Ja. Ja, alltså det är ju... Nej, och samtidigt så är det där också lite spännande tycker jag. Som jag sa tidigare, att ja, när man var mindre så var det så här, det som är, det har alltid varit. Och så känns det ju allmänhet, tycker jag, med världskartan. Även om vi i vår ungdom fick så här, oj, nu blev Tyskland ett land. Alltså det var ju Öst- och Västtyskland. Ja. Nu slår de ihop det. Eller bara, oj, nu var Tjeckoslovakien 2 länder. Så här. Ja. Sånt där som var i ens närhet. Och det känns som att det är ganska bräckligt i Europa också, fast man tror att det är stabilt. Liksom. Ja, precis. Typ så här, Skottland vill inte vara med i United Kingdom. Aha, okay. Kanske. Vissa, de ska rösta eller har röstat. Jag vet inte exakt hur det var med det där. Men de vill kanske bryta sig loss och bli helt egna. Så det är så här, det bubblar och är förändligt liksom. Ja. Ja, och andra sidan, alltså EU till exempel, är som också Storbritannien ska väl rösta om de ska gå ur EU. Så, för det är också så här bräcklighet. Ja. Men en annan grej jag tänkte på när du nämnde Tyskland. För det var också så här, typ när jag när man växte upp och sådär. För det var ju Öst- och Västtyskland, och jag var inte insatt i varför det var så. Nej. Och sådär, men jag fick så här, eller man hade hört så liksom att ja, men rymmen över gränsen kan man bli skjuten, och jag vet inte, det kanske var föreställningar. Jag vet inte hur mycket sanning ligger där, men det fanns ju en mur av en anledning i alla fall, och den var väl... Ja, i Berlin i alla fall. Ja, precis. Så. Så jag tänkte, men det har varit krig och allt möjligt. Ja, så. Sen strax efter Berlinmurens fall, liksom, då åker vi dit på semester. Alltså, farsan är så här bilsemester, så vi åker. Alltså, det är både Öst- och Västtyskland. Och, så vet jag inte om vi var just i Berlin någonting, men... Nej. Så, för att... Och jag tänkte så här, alltså, nu har vi...
Nu är vi här och det har precis varit krig. Tänk om det sätter igång igen liksom. Ja. Och jag var ju så här, alltså, krig, alltså hur kan man ha den här, låt Tyskland vara i 20 år tills då liksom. Jag har så här karantän liksom. Ja, precis, man vet att det inte är, ligger lite agg i luften liksom. Ja, precis. Så, ja. Ja, det kanske var nu, jag är inte superinsatt i liksom världshistorien, men det känns som att det var tillräckligt drastiska åtgärder för att man kanske skulle lita på att det höll. Det var bra. Ja. För att det var, vad var det då? Var det England? Eller vad var det? Jag kommer knappt ihåg. Var det England, USA och Ryssland, eller vad var det som höll på att bråka om det? Eller var det Frankrike? Eller, ja, jag kom ja. Som hade varsina massa delar. Och Checkpoint Charlie var ju någon gräns mellan USA och någon annan. Ja, ja, för Ryssland och, hade väl Östtyskland, eller vad det var? Ja, mer åt det hållet. Ja, så hade kontroll över. Och det var väl så här fattig Tyskland, ja. Liksom. Ja. Medan väst Tyskland var ju mer amerikaniserat. Ja. Ja. Väst var väst och öst var öst. Ja, men precis. Lätt att komma ihåg. Ja. Så. Ja, nej, jag vet inte. Men det är förändligt i alla fall. Och det, för, ja. Och det, jag var typ påmind om det bara just när den arabiska våren. Ja. Ja. Så här, typ, då har jag varit i på semester i både Egypten och Tunisien. Ja. Och sen liksom, är det revolution i båda de länderna? Liksom. Mm. Att, ja, okej, ja, men du, man ska nog inte åka dit på semester, för det är revolution och folk gör uppror mot staten och ja. Det är allt möjligt så här. Och nu ska de installera om med en ny regering där eventuellt. Och, jaha, okej. Och de var ju upprörda för att de tyckte att det var riktiga as som styrde landet. Men ja. Märktes det av på något vis när du var där och semestra? Nej. Alltså det var ju, alltså i Egypten, alltså det var kanske någon sån syrliga undertoner, men alltså skor man sig på turism så sitter man kanske inte och gnäller allt för mycket, för att då ska man ju bort turister och sånt där. Men jag bara minns en sak som sa, så det är ju så här lite typ lite skämtsamt, men jag tror det var så här enligt lag så typ var det över 50 grader varmt så började man inte gå till jobbet. Mm-hmm. Så. Och grejen var den att på väder, väder, vet du det? Ja, väderkanalen, eller när vädret visades på nyheterna och sånt där, så var det aldrig över 49 grader. Nej. Det gick alltid upp till 49 så där. För att och det var liksom lagen fanns, men väderstationerna var styrda liksom, ja, av staten. De bara liksom, ja. Kan inte bli över 49. Precis. Så det var ju lite så här, hintar åt någon slags korruption liksom. Så, fast det var ju lite så här, ja, man skrattar. Ja, du kanske inte fattade då hur allvarligt. Nej, alltså precis. Det är ju, alltså just då man bara, ja, det här med ironiska undertoner, liksom så. Ja, men kanske var liksom en av de mildare formen av förtryck som stod. Ja, ja. Ja, det var ju bara ett tecken på att det försiggår. Ja, precis. Så den är ju absolut inte insatt i hur förtrycket har varit i Egypten, om det har, eller om det har varit just förtryck, eller vad man ska säga. Hur man ska, vad man ska kalla det för. Precis. Och samma i, eller ja, i Tunisien, det är ju också så här, man bara, ja, nej, jag märkte inte av någonting där. Alltså. Där var det allt som, vilken det var ju, ja, alltså det var ju lite annorlunda kultur och sådär, men mestadels så var man ju på hotellet eller ja, så, och jag vet inte, typ i turist vad hette huvudstaden, är det Tunis eller? Ja, det kan det nog vara. Ja, vi säger att det var Tunis där vi bodde på hotell och så. För där var det ju väldigt så här turist anpassat och typ girigheten hos
försäljare och sådär liksom, att man skulle pracka på en och man skulle in i varenda butik och grejer och sådär. Så det var ju lite så här, bara, åh, så här jobbigt så liksom. Ja, just det. Som upplevelse. Men sen när vi skulle åka till Matmata, man sa ju, man bara typ köpte tågbiljett och så åker iväg. Och sen hamnade vi i någon liten pytteliten, eller ja, pytteliten, men det kanske var som, det var säkert större än Arbog i och för sig. Men ja, det var en stad hamnade vi som inte alls hade typ var så turismaktig. Så, men det var ändå så här, genom fartsleden till Matmata, och så man märkte inte alls av samma hets eller någonting. Ja, och så här taxiresa som alltså bara skjuts, jättevänlig taxichaffis, så han bara, jag bara, men du kan väl köra oss till Matmata liksom. Han bara, nej, det kan jag inte. Jag bara, jo, men schysst, alltså vi betalar. Han bara, nej, alltså, han bara kände att det var som att han bara, det här kommer ju vara rena rånet, alltså så mycket pengar kan jag inte kräva. Så det var lite så, jag bara, men alltså vi har pengar, så att det är ju bara kör på liksom. Så han bara, ja, nej, men han bara, men det blir bättre om ni åker buss, för det blir billigare för er. Jag bara, jaha, okej. Okay. Så skjutsade oss till busstation som säkert ligger typ en halv mil bort liksom. Jaha. Eller ja, nej, kanske inte en mil bort, men låt oss säga en halv mil liksom genom stan och sådär. Så, bussfärd på, eller så en bilfärd på kanske 20 minuter. Jag skulle ha typ 3 spänn för den där resan eller något. Va? Man bara och jag bara, men det här, du får ju dricks. Jag bara, alltså typ bara 20 spänn minst liksom. Han bara, nej, han bara vägrar ta emot extra pengar liksom. Nej. Så han bara, nej, det här har ju funkat. Och liksom totalt svart och vitt mot när man var i turist meckat liksom, för där var det bara, ja, men typ 20 spänn bara för att köra ett kvarter liksom, och skulle man dricksa med det dubbla liksom. Shit. Ja, alltså, ja, det var ju verkligen, nej, jag vet inte om det var just 3 spänn, men det var ju så här skam lågt pris för att åka taxi så långt. Det är inte ofta man mår liksom dåligt över att köpa något billigt liksom. Nej, precis. Och han bara, och jag bara tänker, alltså där är ju en helt annan ekonomi i sådana fall, alltså om han bara typ, det är ju säkert någon så här religiös övertygelse om att man inte ska lura av folk pengar och liksom bara... Ja, eller bara hedlig och enligt deras liksom standarder. Ja, precis. Deras ekonomiska standarder. Mm. Ja, men det här är inte så. Och, nej, men alltså, jag bara kände inga annat än respekt från honom liksom. Nej. Så, medan när man var i, alltså man var ju rena turistoffret när man var i det andra. Ja. Det gäller, man bara, åh fan, alltså, ska jag försökte lura en på pengar och överallt och trissa upp priserna och sådär. Ja. Oavsett, det var ju inte en... det var följde spåret dystopi lite. Ja, precis. Det var ju inte drömlandet direkt. Även fast det var trevligt och sådär. Det fanns trevliga aspekter. Det är alltid kul att komma utomlands och så. Men, ja, nej, 58 minuter har gått. Har vi några avrundande ord här? Ja, det brukar du sköta ganska bra. Ja, ja. Jag brukar ju göra det, men jag ser inte... Förnya oss. Nej, du är så här, bara, okej, men 58 och en halv minut nu då. Man bara, ja, men jag vill ju gärna komma över en timme sträck. Inte någon dag, vi kan inte dra igång något nytt. Nej, precis, det blir ju så. Nej, men då sammanfattar vi här då, och så får vi tacka för att ni har lyssnat. Och har ni några tips på ämnen som vi kan diskutera, så lämna gärna det i kommentarsektionen. På återseende, på skrom. Hej. Hej.